Hjärtligt välkomna allesammans hit till julkalendern 2011. Och här i Sosse-TV så sitter Nisse. Och Roffe, såklart. Och vi har suttit och delat ut lite julklappar här. Nästan blir lite mossiga här. Men vi försöker i alla fall så gott vi kan att dela ut lite mjuka och lite hårda julklappar. Idag den 9 december, då ska vi dela ut en stor fin julklapp här. Vad är det för något vi ska ge idag? Idag så ska vi ge en julklapp till alla väljare i Sverige. De ska få en julklapp som är en människa. En människa? Kan man ge bort en människa? Ja, en människa med ett partis värderingar som arbetar för ett parti hela tiden och formar detta på ett bra sätt. Den här julklappen som vi ger ut idag, det är Håkan Juholt. Och Håkan, han arbetar ju för Socialdemokraterna och försöker få fram den ideologin till det svenska folket och väljarna. Och därför så vill vi ge alla väljare den här stora fina möjligheten att lyssna på en man, verkligen så en partiledare som vill någonting med Sverige. Så god jul alla väljare önskar vi i sosse.tv.